Det var en majkväll 1945, den sista krigsvåren. Jag hade just fått min andra drink, eller var det kanske den tredje. Jag hade en liten romansuccé bakom mig och den måste ju firas på något sätt. Nu frågar ni kanske vem jag är. Men vad säger ett namn? Jag är vännen i den här historien. Och tjena. Ja, herr Grandi. Det finns några cigaretter här någonstans. I baren. Alltså, tack. Sa jag vännen i historien? Jag kunde lika gärna säga dummerjönsen i pusslet. För det var ett pussel. En handfull bitar utan mening och sammanhang. Och det var inte lätt att få dem på plats. Känner du Ragnar? Känner du inte igen mig? Dumheter, hej, hur mår du? Sätt dig nu! Vaktmästaren! Nej tack, jag ska inte ha. Jo, du, kan jag få ett paket Philip Morris? Det var länge sen. Vad gör du här förresten? Vi bor här på hotellet, min fru och jag. Hon är här. Tack. Hur är det med Frida och lilla Pil då? Vi är skilda. Det sättet. Så det är en ny fru du har där uppe? Nej. Jag skulle snarare kunna säga... Jag skulle kunna säga att... jag är en sorts... Vad är det, Martin? Vad är det med dig? Nej, det är inget fel med mig. Jag får en sorts yrsel ibland. Bara hysteri. Ingenting annat. Löjligt, inte sant, Ragnar? Jag brukar inte föreställa mig dig hysterisk. Du var en vänlig och glad mamma skosse som skötte dina studier och ledde på dina föräldrar. Ja, förlåt mig det. Ja, mamma skosse. Det är rätta uttrycket. Det tog så att säga en ände med förskräckelse. Du har kanske dåligt minne ibland. Men vissa saker kan du väl ändå inte ha glömt? Nej. Det är underligt. Vad betyder allt ihop det här för dig? Ingenting. Eller ett störande ingrepp i din angenäma kväll? Martin, tala inte i den där tonen. För det första så passar det inte mellan oss två, för andra så är det dum. Varsågod. Tack. Tack så mycket. Jag ska inte störa dig vidare. Jag går väl upp till henne nu. Ska jag hälsa? Hur så? Vad menar du? Känner henne. Jaså? Inte mycket. Bara lite grann. Vem är det? Rut. Alltså du umgås med henne igen? Det är märkvärdigt. Det händer konstiga saker. Man kan tycka det. Ja, hej då. Hej. Ja, nu. Hiss. Får tjän skaffa mig en bil. Ja, herr Grandi. Fruken. En bil till herr Grandi. Kvällen var fördärvad. Vaktmästaren, får jag betala? I sitt undermedvetna har man väl någon skräpvrå där man slänger undan en massa obehagliga minnen. Martin hade öppnat dörren till den där skräpvrån. Och nu kröp det ena vanskapta minnet efter det andra ut genom den halvöppna dörren. Ja, kvällen var fördärvad. Säg på tjen. Ja. Har herr Grandi och hans fru gått ut? Nej, men det står en taxi och väntar på dem där ute. Vilket rum har de? 212. Tack. Säg, Fortin, vi beställde en bil hit. Blir någon körning snart, för jag ska till centralen. Nej, ett ögonblick. Fröken, ge mig 212. Var det 212? Det är där borta. Första dörren till höger. Tack. Thank you.
Martin! Martin! Ge mig rakkniven, idiot. Skildes du och Frida? Hon hade ju förlåtit dig. Just det, ja. Hon hade förlåtit. Jag tycker det är osmakligt med sin där heroism. En sorts förbannad hårdhet som hon byggde upp omkring sig. Ja, det kunde ju ha varit motsatsen också. Kanske det. Hur som helst så gick det inte. Jag hade ju giftet i mig. Rut. Ja. Och så sökte du upp henne igen. Ja, det gick inte på något annat sätt. När jag kom tillbaka till henne sa hon att hon hade väntat på mig. Jag var glad. Vi var ohyggligt lyckliga. Kan du förstå det? Varför gick hon ifrån dig och kväll på hotellet? Är det något som man inte kan tala om? Ja. Du är nog trött nu. Vi har kanske pratat för mycket. Adjö då, Martin. Jag hör om. Hur är det med Martin? Jo, för all del. Men du ska inte söka upp honom. Han måste ha lugn och ro. Och hur som helst så kommer de inte att släppa in dig. Har du varit hos honom i natt? Han berättade förstås en massa om oss. Och jo, en del. Jag kan tänka mig det. Men nu har jag gått ifrån honom. Och därför han ville ta livet av sig. Jag har begripit det. Alltså, du har det. Kommer du med upp? Jag ska hem och sova. Är du rädd? Stackars Ragnar. Nej, jag ville bara visa dig någonting. Någonting spännande. Kom här. Har du en tändsticka? Nå, vad är det där spännande som du skulle visa mig? Kom hit. Titta där. Vem är det? Djävulen. Det finns en djävul i den här historien också. Finns det väl i de flesta historier? Rut. Varför gick du ifrån Martin och kväll på hotellet? Nyfiken. Men så det tänker jag inte tala om för dig.
Men jag ska tala om någonting annat förresten. Jag ska berätta en saga. Sagan om de tre sotarna och vaktparaden. Det är tjusigt att gå sig efter musik i alla fall. Ja, det är... Man skulle äta trumpeter med sig jobbet, tycker jag. Ja, den dagen blir som vår i luften. Ja, jag tycker det är kallt, ja. Och snart är det vinter och då blir det halt på taken. Ja, det är precis som man sitter i vår orkester och spelar. Man lyfter sovan vardagen, så att säga. Svensson är poet. Det är inte alls som jag lever ett poetiskt liv. Så det var jävligt. Ja, jag är en sån där kille som också med ska hända utan vidare, sådär. Menar du det, va? Ja. Nej, ska vi hoppa av i alla fall. Ja. Vad småsar du? Hej. Hej. Vi ses på repetition. Okej. Okay. Goddag, goddag. Det var här som sotas. Jaha, jag ser det. Kom in då. Tackar. Ja, jag bor inte här inte. Jag är hos min mamma och badar. Hon är på landet och plockar äpplen sen. Jaså. Jaha, vad har vi det lilla... Rara köket då? Här har vi det lilla rara köket, varsågod. Ja, så. Ni är reder er själv, va? Var reder mig själv, ja. Mm. Klarar mig alltid själv. Ja, det är bra. Ja, då. Ja, jag skulle just till att bada, ja. Ja, så, jaha, det är väl bara till att hoppa i då. Vill ni ha lite mjölk? Ja. Mjölk. Nej, gud, så. Vill sotan ha en pilsner då? Åh, det var en helt annan sak. Varför gör du så där? Det är så vackert väder. Ja, för det behöver du väl inte daska med själv? Jag kunde inte låta bli, så du. Varsågod. Tack ska du ha dig. Var det du? Är du lika svart över hela kroppen? Nej, inte lika svart som ansiktet inte. Nej, det tror jag inte. Inte det? Du, ska du se då? Nej, tack. En annan gång nu. En annan gång? Du, jag kan blåsa trumpet, gör du. Oj då, du var en kul sotare. Kan du ännu mer? Ja, jag kan en hel del. Men jag är gift, ser du. Aj då, du är snygg. Ja då, för all del. Men hon är så snygg som du inte. Det är hon inte. Hörru du, apropå det, skulle du vilja ha ett par fribiljetter till våran konsert på Lucia då? Ja, det vore kul. Va? Tack ska du ha. Ska du vara Lucia? Lucia, ja. Nej då. Jag ska blåsa mitt livs solo på trumpet, förstår du. Jag gillar allting som är starkt, så. Ja då. Och du vet att när jag blåser i trumpeten, då tycker jag själv att jag är självaste blåsten, vet du. Mm. Det är vackert. Ja, är det inte, va? Vad sysslar du med själv, då? Ja, jag är lite av varje. Vad är det, då? Mest målar jag. Målar du? Mm. Vad säger du? Men då är vi ju faktiskt i samma båt, då, vet jag. Ja, vad skulle man kunna säga? Ja. Ja, jag har väl mitt kirrat här nere i köket nu. Tyvärr. Så det är väl bäst att... Jag pallrar mig på taket då. Du? Ja. Får jag följa med? På taket? Ja. Nej, du, då kan du allt dansa ner. Åh, nej. Inte mer än du. Rik ur din pilsen nu så ska jag ta på mig lite. Ja. Museum. Det är för jäkligt snygg i alla fall. Tycker jag med. Var det bara skrattar du? Ja, det undrar jag också. Är du som har målat det här, va? Ja. Det verkar inte klokt. Rena snören, du. Men, ja, det är...
faktiskt och visst med det hela i alla fall. Precis som med dig själv. Men allvarligt talat så, det verkar inte klokt i alla fall. Det är det inte heller. Nej, det är inte det. Jo, ska vi gå på taket nu då? Ja. Har du sagt det så? Skynda dig då. Men du är lycklig. Ja, det är jag. Och så har du snälla ögon. Ja. Men annars är du ful. Mm. Du gör ingenting nu när du är så där sotig. Stark är du nog också. Stark, ja. Jag känner. Åh! Ja. Jag ser inte på mig så där jag kan tappa balansen. Ja. Ja, måste vi gå på en annan god leka nu. Ja, går vi då? Ja. Ta försiktigt här nu. Ja då. Åh, hej! Du håller väl i stegen ordentligt nu då? Du kan tro det. Du är nog väldigt stark. Jag är resten en annan dag då. Då är mamma hemma så det går nog inte. Jag har ingenting att göra åt det då. Nej, det är väl inte det. Ja. Åh, ja, du har suttit med tillräckligt nu. Ja, det är så jävla gosse. En djävul i plommonstop och en sotare som blåser trumpet. Det är rätt svårplacerade pusselbitar. Nej, den här historien får berätta sig själv. Tills vidare i varje fall. Och varför inte låta den börja från början? Med den lilla familjelunchen hemma hos Martins föräldrar. Signe, var snäll att ta hit kaffekakorna. Nu ska Pil få en kaka av farmor. Det är omoraliskt. Tackar nu farmor snällt för kakan. Tackar, bra skitkärring. Jaha. Av barn och spena barn får man höra sanningen, du Gustav. Ja, det må jag säga. Ja, jag förstår verkligen inte vad Pil har lärt sig någonting sånt. Det är nog inte svårt att förstå det. Nej, vet mamma vad. Jag är verkligen oskyldig. Hur kan du säga så till farmor? Du är också en skitkärring. Nej, men Pil då? Vad är det för dumhet heter Pil? Det är nog trotsålder. Inte alls någon trotsålder. Det är bara det att Pil vet att han kan uppföra sig precis hur som helst när han kommer hit. Vad är det du säger? Nej, men lugna nu Martin. Jag tycker alldeles felsiktigt som mamma kör bort Pil. Nej, vet du vad. Nu tiger du. Vill också får väl gå ifrån bordet? Skämmer jag bort Pil? Nej, inte alls. Martin är bara lite ur gängerna därför att han tentamens läser. Inte alls ur gängerna. Kommer du ihåg vad du sa den där dagen när Pil kom hem efter 3 dagars farmor? Jo, så här sa du. Dig Martin försökte hon ta koll på med stränghet och Pil med kärlek. Jag sa det tacken det. Tänk vad ni unga ändå är grymma och egoistiska. Det är tacken det för allt vad vi har gjort för er. Ja, Anna lilla, lugna nu. Du äter vårt bröd Martin och det tar du bara som en naturlig sak. Men det ska du inte göra. Vi finner oss inte i vad som helst, kära Frida. Och ni behöver inte längre besvära er för vår skull. Ta den där repliken mamma, nu begriper ni ingenting. Men när Gustav och jag är borta,
kommer han nog att begripa. Så ja. Nej. Kunde du inte låta det där vara? Hä? Anna, lilla. Anna. Du är ett fe, Martin. Kan jag hjälpa att mamma inte är riktigt klok? Nej, men du borde vara klokare. Det var inte bara det förresten. Du var inte lojal mot mig. Är du nu arg också? Ja, det är jag. När du ser hur jag försöker och försöker hålla frid mellan dem och oss, då ska du inte komma och relatera såna där dumheter som jag händelsevis råkade säga. Vad nu då? Står du inte för vad jag har sagt? Nej, det gör jag inte. Och du är en idiot. Ska du nu börja tjuta också? Om du tyckte det allra minsta om mig, skulle du inte börja dö åt sådär. Jag tycker om dig, Frida. Jag älskar dig. Nej, låt bli mig. Låt bli mig. Jaha. Jag håller med dig. Mm. Jag menar det där som du sa nyss. Mm. Det är väl också 17 att man ska ställa till det så här. Mm. Hör du? Vi köper blommor åt henne, så blir hon glad igen. Mm. Vänta, Susie. Kom då, så får vi och köper blommor åt mamma. Den här tar vi med oss. Mm. Ta den här. Så. Mm. Vill jag gå? Hur många ska vi ta? Fem, tack. Ska vi skicka dem? Nej, det behövs inte. Jag tar dem själv. Tack. Säg, finns det några kovaljer här? Jo då, det har vi. Ett ögonblick bara. Varsågod. Tack så mycket. Här har vi vackra liljekonvaljer. Hur många ska det vara? Det är allt vad vi har kvar. Åh, min klack! Jag har bil där ute. Jag kan köra hem. Jag tror väl aldrig jag gjorde det med flit? Hur ska jag kunna veta det? Bra. Ska vi gå upp? Det var inte långt. Nej, det var inte långt. Sånt lustigt nummer på er bil. 30070. Lätt att komma ihåg. Pappa, jag glömde blommorna till mamma. Ja, så ni ska köpa blommor till er fru? Ja. Liljekonvaljer. Ett liljekonvaljeäktenskap. Tack för skjutsen. Vänd dig om, Frida. Titta på dina ångerfulla karar som inte blir glada förrän du sagt att du förlåtit oss och älskar oss. Jag tycker inte ni ser särskilt ångerfulla ut, någon av er. Varsågod, mamma. Här är blommorna. Tack, Pim. Det var därför vi inte kunde komma för. Kom, Pim, ska mamma hjälpa dig om ytterligare. Kom. Du kan ju Pim klara själv. Eller hur, Pim? Du kan väl ta det själv, va? Frida. Mm? Jag älskar det för du har sån söt näsa. Förstår inte varför jag ska börja lipa. Jag ska vara enormt snäll. Jag ska torka disken. Är du inte riktigt frisk? Jo då. Men bara du hjälper mig att torka silvret så är jag glad. Och du är rar förresten. Ja, men det behöver du inte lipa för. Jo, jag har ju gått här ensam och funderat ut en massa jäkligt bra saker som jag skulle säga när du flyttar upp igen. Ja, men säg dem då. Nu är det väl inget kul. Säg något annat. Jag älskar
ta dina förbaskade grönsaker och sätta dem i vatten. Jag får komma med maten. Kom hit! Tjena du, vi träffas i kväll på seminariet. Gå ögonblicken nu, bilen. Man ska inte glömma att låsa dörrarna. Det är alldeles riktigt, men nu när vänner jag stiger ur. Står en idiot där borta och glor på oss, kan vi inte resonera in i bilen istället? Det är en god vän till mig, som ska följa med hem. Oh, ska han det? Gulle, jag har ändrat mig. Adjö. Vad ska jag göra med henne? Känner du henne? Nej. Ja, det beror på om jag tar det. Jag träffat henne en gång i en affär med pilen. Kör omkring med henne en stund. Kanske blir kul. Hej. Ja, här kan vi inte stå. Nej. Vad ska ni? Ingenstans. Jag tycker allt mycket illa om mig. Jag gick bara förbi en bil och så kände jag igen numret och ville skoja med lite. Så hoppade jag in. Men ni blev bara ond. Ja, jag är sån. Det var dumt av mig. Förlåt. Jag vet precis hur den är. Det är en sorten som bara ställer till trassel. Det märkte jag redan i blomsteraffären. Och det där med klacken gjorde jag inte med flik. Det gjorde jag faktiskt inte. Ja, det gör detsamma. Jag vill i varje fall inte ha något mer att göra. Jag vet vad ni heter. Så? Ni heter Martin Grandé, bor i Äppelviken. Så är ni filosofikandidat och går på högskolan. Sen 3 år är ni gift med en flicka som heter Frida. Som blev med barn som ni måste gifta er. Det var värst. Jag ljög nyss. Jag har stått och passat i flera gånger när ni har haft föreläsningar. Men idag hade ni glömt att låsa bilen så jag behövde bara hoppa in och sätta mig och vänta. Och jag blev så glad när... Jag är så glad nu också, för nu vet jag att ni vill vara ensam med mig. Hur fick ni reda på vad jag hette? Bilnumret förstås. Du måste vara kloka. Vad heter du? Rut. Du måste vara förbannad kloka, Rut. Om det händer något mellan oss så får det inte märkas. Jag får inte såra någon utomstående. Jag är gift och jag är lycklig. Och jag älskar min hustru. Men mig älskar du inte. Nej, inte ett dugg. Jag hatar det. Det kan hända att jag kommer att ligga med det. Det var kyligt. Ja. Jag kan inte begära något annat. Begär inget annat heller. Tills vidare. Jag bor alldeles ensam. Så målar jag. Längre ner på Östermalm bor min mamma. Hon är inte riktigt klok. När en älskare som är djävulen själv. Fy fan, så äckligt. Ja, det är äckligt. Jag talar om honom ibland, men det ska du inte bry dig om. Nu ska du köra med hem. Du får inte följa med mig upp ikväll. Vi ska träffas på måndag. Hemma hos mig. 7:00. 5 trappor upp. Rut, Köhler. Jag kommer inte. Får vi se på måndag? Nej, jag kommer inte. Martin! Om vi skulle ta Frida med oss på bio. Det är måndag och många premiärer. Frida kan inte gå ifrån Pil.
Nej, visst, nej, det tänkte jag inte på. Frida! Ragnar har glömt bort ett sammanträffande som han har klockan 7. Jag kör in honom till stan. Vi kommer tillbaka sen. Jag tittar in på en bio under tiden. Vad är kul. Då blir jag lämnad ensam då. Det var ju ovanligt kul. Ja, men vi kommer ju snart tillbaka. Ragnar? Ja? Kan inte du ringa och säga att du blivit överkörd eller någonting i den vägen? Jo, det skulle jag kanske kunna göra. Du har ju alltid varit en opålitlig fan. Får du raska på nu så du inte kommer för sent? Jag tycker att du verkar mer angelägen att komma i vägen, Ragnar. Nej, jag vill inte komma för sent till bio bara. Men nu ändå ska jag inte stå. Jag hämtar Ragnar på vägen så kommer vi till DGT sen. Hur blir det bra? Ragnar? Mm? Var ska du? Ja, jag hade lovat att träffa min bror. Så? Ja. Undligt att man kan glömma en sån sak. Jag stannar bilen så länge, hör du? Ja. Ja, vi kommer ju tillbaka. Då kanske jag har rymt. Det var synd om Martin det. Tror du? Säkert. Hej så länge. Kom då, Phil. Jaha, vad ska det bli nu då? Du får stiga ur här. Det finns en bio här. Jag kommer hämta dig klockan 9. Jaha. Du, kan du beskriva henne för mig? Sorry. Kan du inte tala om för mig hur hon ser ut? Jag kommer inte ihåg det själv. Hennes ansikte menar jag. Jag kommer bara ihåg hennes kropp. Axlar, bröst, höfter, midja, armar, ben, handleder, fingrar. Men utan ansikte allt det där. Ja, men hon hade ju päls på sig. Hur kunde då veta allt det där? Ja, det har du rätt i. Som jag har inbillat mig bara. Vad gör du här? Följ efter dig. Så, du spionerar på mig. Martin! Jag träffar henne inte. Är du nöjd nu? Du kan göra fan för att jag ska få ta på henne. Gör ingenting som du ångrar, Martin. Det var ju vänligt sagt av det. Jag ska tänka på det då och då. Du är besatt, Martin. Du är sjuk. Du klarar inte det här. Vi måste göra någonting åt innan det är för sent. Tänk om du redan är för sent då. Jag kom. För sent, ja. Kunde komma som först. Du ljuger. Du tyckte gott att du kunde låta mig vänta. Och nu fick det straff. 3 dagar har jag ringt på en dörr. Jag telefonerar. Jag lagt brev i en låda. Var har hon tjus? Jag reste till månen. Alltså, du har sökt mig. Det vet du. Ja. Vi blir ensamma. Vi blir inte ensamma. Vi håller inte av det längre. Jag blir att skratta. Du ser så komisk ut när du blir arg. Hör på nu. Ja, jag hör på. Ja, men allvarligt. Jag är allvarlig. Du kan inte slå mig. Du ska få träffa mig kväll. Imorgon kväll. Alla andra kvällar och månader och dagar och nätter. Jag ska vänta på dig. Jag ska vänta på dig. Klokt det här. Mitt bomärke.
Riktigt söt. En förtjusande modell. Du har god smak. Du väntar hit någon, förstår jag. Tror du? Parfymerar du dig inte väl starkt, min flicka? Tycker du? Ja, men han kanske tycker om det. Vilken han? Ja, han. Det är ingenting. Nej, men det blir väl. Säg mig, hur många män har du haft egentligen? Hör du, mamma, sköt dig själv. Annars frågar jag dig detsamma. Tycker du det är roligt? Vad tycker du själv? Nej, jag tycker inte det är roligt. Det är för att du börjar bli för gammal, tror jag. Nej, vet skäms. Och du? Nej, han är ung, den där som du ska träffa ikväll. Ja, han är ung. Mycket ung. Det låter som om du var kär i honom. Kanske jag är också. Ska ni gifta er? Nej, ni är redan gift. Alltså. Du är naturligtvis fruktansvärt elak mot honom. Nej, varför skulle jag vara det? Alltså, det var ovanligt. Jag har bestämt mig för att inte vara som du är mot Viktor. Som jag är mot Viktor? Huff, vad är det för dumheter? Låter hans porträtt hänga fram i alla fall, säger jag. Jaha, är det fel på det? Nej, men det är avskyvärt ändå. Säg, vad har du apropå, har du träffat Viktor någon nyligen? Han är portförbjuden här. Sen när då? Hör du, mamma, du har en vidrig fantasi. Och din Viktor är ungefär lika vidrig. För mig. Så för den delen behöver du inte komma hit och snoka. Hej, kära barn. Du vet hur det är med gamla sår. Han går och pipar och petar i dem jämt. Förstår du? Jo då, bara du inte blandar in mig så. Nej, jag kom inte alls hit i någon ond avsikt. Alltså, inte? Nej, jag kom bara för att fråga om du behövde pengar. Ja, det behöver man väl alltid. Ja, det är sant så. Ja, tänk att man aldrig ska få dig försörjd. Ja, jag har i varje fall ingen lust att prostituera mig, som vissa andra. Nej, nu är det visst bäst att jag går, tror jag. Annars blir jag arg. Adjö, min flicka. Dörren står ju öppen, min dörr. Sen firades en måttlös fest. Ett lysande gästabud. En gränslös natt. Så stor att jag kunde träda den över mitt lillfinger. Och så liten att universum försvann i den som en lustig sekund. Jag var nere i det mörkaste mörkret. Fattade tag i en benig hand som jag trodde var dödens. Och jag skrattade. Jag var inne i ett ljus så hett och starkt att jag trodde jag var en mal på en ljuslåga en höstkväll. Det var en fest så stor att den inte rymdes i ett litet rum på Östermalmsgatan. Den var så väldig att den steg upp genom taket och skavde mot de trasiga stjärnorna och
sprängde dem i 1000 stycken. Värnpliktig 1547-4538 är Rekberg. Fasen, är det så dags nu igen? Jojomensan. Ja, en annan kom tillbaka förra veckan efter 4 månaders turistan i Kvickjobb. 2 mil till närmaste damcykel. God morgon. God morgon. Ja, jag kommer. Hallå? Nej, så god dag, Frida. Ja, jo, Martin har kinesat hos mig, ja. Det blev lite sent, förstår du. Och 17 han också. Jo visst, jag stod just med precis samma lapp i handen här, så... Ja, nu blir det till att vila sig ett tag, någonstans i Sverige. Ja, jo, det vill säga, han gick just ner för att köpa cigaretter, så jag vet faktiskt inte om han kommer upp igen eller om han åker direkt hem. Mm. Ragnar, du får inte skratta åt mig. Men Martin har varit så underlig de här sista dagarna. Har inte du märkt det också? Ja. Ja, kanske det. För ser du, du förstår. Han är ju det enda jag har. Vad far och nu då? Det... Ja, Martin är väl så kär i dig så han vet varken fram eller bak. Ja, karar har ju också sina rykte, vet. Ja, det kan ju hända. Hej då. Mamma! Jag vill ha mera vänning! Rut. Mm. En som har stirrat på oss hela natten. Så? Vem då? Den där. Vem är det? Viktor. Mammas Viktor. Mm. Han ser inte särskilt sympatisk ut. Han ser ut som... Jag vet inte vad. Är han också? Ta ner honom och ställa undan honom. Kan jag väl göra. Kommer igen ikväll. Hallå? Jaha, ett ögonblick. Till dig. Till mig? Ja, visst. Du vill inte se så rädd ut för det. Hallå? Hur i helvete kunde du veta? Åh, fan. Tack. Jaha. Nu är man inkallad också. Jag är inkallad. Du sa det, ja. Vad är det med dig? Med mig? Ingenting. Visst är det någonting? Det var väl kul att du är inkallad. Ja, visst. Kolossalt. Du är borta en 4 månader, allra minst. Begriper du inte det? Men sen då? Slut! Du tar inte in mig så där, det gör ont. Vad tänker du göra under tiden? Vet jag väl inte. Är gasen redan svartsjuk? Det begriper du väl att jag inte står ut med att du bedrar mig? Då kommer du hem och slår ihjäl mig och 5-6 andra, va? Ja, det gör jag. Gör det då. Kom snart tillbaka till mig. Tänker inte vänta på dig. Inte länge. Hör du det? Thank you.
Martin! Vad gör du? Nu sticker jag. Tillbaka till Stockholm. Du är inte klok! Det kan hända. Men jag gör det i alla fall. Du är galen! Du står under krigsvagnen nu. Du blir skjuten av vakten får se dig. Men det kommer han inte att få se. Ja, du åker i alla fall fast någon gång och åker in på år kanske. Någon gång ja. Det är långt till dess. Hej. Jag låter dig förbanne mig inte smita. Ja, det gör du nog. Vem är det där? Viktor. Mammas Viktor. Jag hälsar Charlotte. Nej. Vacker ung man. Stark. Och ouppfostrad. Dra till helvete! Jag är just på väg dit. Mammas Viktor. Gratulerar lilla Rut. Gossen är svartsjuk. Den här gången har du valt bra. God middag. Förlåt mig, unga man, att jag är lite ironisk. Det är rena avundsjukan. Slå mig. Jag kan gå sönder. Vad är den där här att göra? Prata inte om Viktor nu. Jag hade lust att sticka bajonetten i aset. Varför gjorde du inte det då? Jag inte ville göra det, den glädjen. Du är inte riktigt klok. Jag såg en sak. Jag såg att du njöt av situationen. Jag stod bara och väntade på att jag skulle klippa till honom. Vad gjorde han här? Han skulle hämta sin tavla, den är gjort. Varför gjorde han inte det då? Han blev väl rädd för att du skulle slå ihjäl honom. Släpp mig! Är det här för ett förbannat förhör? Första gången jag vänder ryggen till tar upp en karl. Det är ingen karl. Hur vet du det då? Därför det har mamma sagt. Bä. Du har rygg. Ska det bli nu då? Jag vet inte. Det kan ju inte vara. Nej, för imorgon får du ditt porträtt i alla tidningar. Viktor är ju fenomenal på ansikten. Är vi där nu igen? Nej, vi är inte alls där. Och medan du sover nu så ska jag tänka ut en plan. Sova? Ska jag sova? Jag kommer hit för att sova, säg. Du vill ju gå med på en sotarkonsert ikväll. Ja, vad du vill. Bara jag får byta kläder. Nu stirrar den där satan på oss igen. Det var hemskt vad du far fram. Jag har ju rymt. Var ska du ta vägen? Får jag fråga dig? Jag vet inte vad det är. Jag bara måste och måste. Jag är inte mig själv längre. Det är någon annan som har farit in i mig. Det var någon som sa att jag var sjuk. Det kan hända. Ont. Eller kanske gör så ont så det inte känns. Du får inte se på mig så där, Frida.
läsa Pil. Kan hända att allting ordnar sig. Att galenskaperna går över. Det vet jag inte. Och att jag blir normal igen. Ni blir gott som bara den. Har du förstått? Varför? Varför? För vi måste ha någonstans att bo. Hur kan det ordnas på det sättet? Akta det vad det kan. Jag känner honom som blåser solo. Vänta på mig där borta hörnet så ska det fungera att det går bra. Suveränt, vad har du? Ja, speciellt den där höga tonen. Ja, det kom ju ner i alla fall. Ja, och en sån känsla, hör du? Ja, nästan så att annan fick en klump i halsen. Ja, grabbar. Är du välkomna hem till mig på en sup på mitt? Menar du att man får en sup? Två? Nej, jo, då. Det är mycket, jag ska komma och säga till gumman, grabbar. Ja, hej, sotan. Tyst, tyst. Jag vill bara tacka och gratulera. Ja, tack så bra. Adjö. Säg, har du något rum att hyra ut? Vad menar du? Det är klokt, du förstår att... Du? Ja. Jag såg att du var blåst när du spelade. Ja. Jag har tänkt väldigt mycket på dig på sista tiden. Alltså, vad var för det? Jag har längtat efter dig. Ah, har du inget rum att hyra ut? Det gäller bara för några veckor. Det är för min bror och mig. Vi kan inte bo hemma, förstår du? Mm. För mamma hatar oss. Man har kört ut oss på gatan. Ja, det förstår jag så väl så. Vad sa du? Jävlar, nu kommer Magda. Tanten? Ja. Skulle kunna tala om saker. Nå, har du något rum att hyra ut? Ja, jag ska tala med Magda om saker. Martin! Kom då! Vi ordnar med mat. Förresten, det där angår inte dig. Gå ner med detta kläderna. Gå ner med det. Jo, vi ordnar med madrasserna. Svensson? Paulsson, tackar. Ja, det är Magda. Jag går ner och hämtar Johansson och Östman så länge. Nej, du stannar här. Det är inte mina bekanta. Så, det där är er bror. Jaha, det är det. Likheten är ju inte påfallande. Ja, vi har olika pappor. Alltså. Ja, vi har ett rum som vi skulle kunna hyra ut, men det är ju inte så stort förstås. Mer vad man skulle kunna kalla en matvrå. Ja, så att det blir lite trångt. Vad kostar det? 75. Betalas i förskott. Ja, men det är bra, då tar vi det. Ja, man får ju lov att tänka lite på slantarna nu för tiden. Ja, nu är det så att vi ska ha lite främmande ikväll, så att jag vet inte... Ja, vi ska inte störa. Vi går före och tar på oss kläderna då, Martin. Här kommer jag med kläderna. Alltså, ja, det här med bror och syster tror jag mycket jag vill. Men 75 i månaden är bra. Ja, du förstår att det var just det jag tänkte på, lilla gumman, förstår du. Ja, flickor, nu ska det smaka bra med en hutt och en liten smörgås, va? Inte sant? Det är Magda. Du kan väl säga att det var så skapligt, eller? Falskt. Falskt!
Ragnar. Ja. Låt oss inte gå som katten kring het gröt. Har du hört någonting? Vet du någonting? Nej, ingenting. Jag är bara här på ett par dagars permission. Jag har hela den vanliga apparaten igång. Polisanmälan, efterlysning och allt det. Jag tror att Martin har det svårt. Jag vet inte varför, men jag känner att det är så. Vad säger hans föräldrar då? De är som förstenade. Kanske är det skandalen som är det värsta för dem, jag vet inte. Det är synd om dem i alla fall. Vem är det? Det är en kamrat från högskolan. Hon verkar mycket hjärtlig. Ja, det är hon också. Hej, din gamla skojare. Tjenare. Jag får lov att föreställa dig, fru Grandé. Granqvist? Ja. Och får jag slå mig ner? Ja, visst. Nå, hur är det på litteraturhistorien nu för tiden då? Jo, tack. Ja, vi saknar ju dig förstås. Ja. Vi är så oroliga för att du ska gå och bli våt om fossingarna eller göra dig illa. Ja. Ja, jag kanterade förresten i förrgår. Ja. Gick det bra då? Nej, då, det gick inte alls. Jag åkte dit. En sån förtjusande hatt ni har. Tycker ni? Bedårande. Är ni gift? Ja, jag är det. Ja, min karl och jag, vi ska också gifta oss. Det blir ju lite när på förresten i längden att vara förlovad. För flickan alltså. Ja, han vill inte än, men snart åker han dit. Kan ni laga mat? Och ja, lite grann. Kan jag också. Och jag tycker om att laga mat. Bara jag inte blir tvungen till det förstås. Det blir ni nog, när ni blir gift. Ja, kanske det. Nej, nu måste jag nog kila. Adjö, älskling. Och då du skulle raka det, tycker jag. Adjö, vad roligt att träffa er. Vi kunde väl träffas någon mer gång. Tala om själen. Hej. Hej då. Var det hon? Vem? Vad menar du? Jag gör det inte dum, Ragnar. Ja, det var hon. Hur kunde du gissa det? Parfymen. Martin hade samma parfym i kläderna när han kom hem den där morgonen. Efter att ha kinesat hos dig. Du ger mig en cigarett. Ja, visst. Jag tror hon blev rädd för det. Jag vet inte varför jag tror det, men det verkade så. Hon var inte som andra. Om jag var man kanske jag också skulle bli tokig igen. Jag är inte tokig igen. Resten är inte ens du med. Men hennes gästspel här vid bordet var en förbannad fars och jag en förbannad åsna. En mycket rar åsna. Nå, vad vill du ha till middag? Du äter väl middag hemma hos mig och Pia? Ja, tack. Ska väl ha kräm också? Är det efterrätt? Brukar det inte vara det annars? Tack, jag ska inte ha det i alla fall. Jag måste visst ha tagit för mycket potatismjöl. Konstig det ser ut. Så. Finns ett askfat där. Det är redan fullt. Inte våra grejer. Jag vet det. Bannade radio från morgon till kväll. Fått en finne här på låret. Gör ont. Vidrigt med finnar. Jag har fått bara för att jag inte kan bada om morgnarna. Är det varmvatten hemma i stan då? Det här är jag. Både hos mig själv hos mamma. Vad gör du i stan hela dagarna förresten? Målar. Det är sättet. Nu ser du sådär konstigt ut igen. Varför ändrat håret? Varför? För det roar mig. Tycker du inte att det är snyggt? Nej. Tyck vad du vill då. Men Victor kanske tycker bättre om att ha det sådär. Kanske han gör, ja. Så. Du erkänner att du träffar honom? Jag erkänner ingenting. Sluta nu. Vadå med? Sluta upp med att plåga mig. Du njuter av det. Gör jag. Stackars Martin. Du?
Jag är ledsen, men jag måste faktiskt in till stan ikväll. Det är ändå. Vad svagt. Bättre kan du. Du ska inte vara så säker på att jag kommer igen. Så bra då. Det börjar gå över. Ska jag träffa Viktor? Säg det du. Säg det för att höra hur löjligt det låter. Du är ovanpå nu, va? Men akta dig, min vän. Bluffar du? Tror du bara för intelligent för? Jag kan till exempel tala om för din Frida var du håller hus. Och en dag kanske hon kommer hit istället för mig. Det vore väl kul. Eller Frida och din mamma och pappa. Och hämtar hem den förlorade sonen. Håll Frida utanför det här, är du snäll. Jag har träffat henne. Jag berättar om oss. Både det ena och det andra. Ljug! Hon såg ut som en liljekonvalj. Sluder. Vad ska du säga? Har du glömt vad du gjorde med mig på vinden? Det är lögn. Det är förbannade lögn. Ja, nu får ni i alla fall ge er iväg. Vad jösses namn har ni gjort? Jag kom med mig först. Jo du, då har du sotat till ett grant. Ja, det gör jag ingenting emot. Men du har för otäck jänta. Ja, du får gärna bo kvar, men hon ska iväg. Begriper du det? Ja, det är omöjligt. Tack i alla fall. Tack för att ni inte kallar på polisen. Är ni otalt? Ja, det kan man säga. Är du väl jäntan? Det är jag. Bara jag. Egentligen är det nog jäntan. Ja, tack. Nu klarar jag mig själv. Hör du. Ta en jäkel kan du behöva. Ja, tack. Hej. Tack. Du. Den är lika bra att ni sticker. Ja, de kan få stanna över natten. Ja, gärna det då. Ja, tack. Glöm den här, hörru. Nästa gång slår vi ihjäl varandra. Är det något särskilt herren är ute efter? Jultomten kanske? Eller någon liten kvarglömd luciabrud? Ingenting särskilt, det är lite av varje. Det är ju inte precis den allra högsta societén som tar in i de här kvarterna. Tja, det är ju inte adelskalendern förstås. Jag håller mun i det. Men så gärna. Oh, pardon, pardon. Men jag försöker på mitt hotell. Ja, det är bra. Vi ska i alla fall ta oss en titt på gästerna här. Mitt i natten? Så här dags sover mina gäster. Ja, det är det. Vi ska nog få upp dem. Ja, men kommissarien. Vi kan ta med den där. Ja, men på mitt hotell har alla sina papper i ordning. Det är det vi får se. Kom in nu bara. Polisen, razzia! Vad vill ni? Pardon. Kaffet gott? Nej. Men jag vill att du tycker att kaffet var gott. Tycker du om pepparkakor? Åja. Men du ska tycka om pepparkakor.
ska tycka att pepparkakor är det härligaste på jorden. Nå, men hur tycker du att jag spelar då? Vars. Vars? Du ska tycka att jag spelar underbart. För det är underbart. Allting här är underbart. Rummet, väggarna, taket, möblerna. Allt. Och vet du varför? Därför att du är. Polisen, razzia. Polisen? Pardon. Kom kanske olämpligt. Jag ville bara varna i den händelse ett rendezvous med myndigheterna skulle vara olustigt. Ska du stå bakväg? Kan man komma ut någonstans utan att bli sedd? Tror jag det. En av hotellets specialiteter. I kläderna klipp bara. Jag ger picken. Maria, nu stundar det vår. Trädens knoppar svälla. Bli mina böcker, du ställer bara till oreda. Jag frågar ju vart de tog vägen. De flyttade in i ett slott. Sörre? Ja, det var inget vanligt slott. Och allt sånt där som ligger bortom sol och måne. Portar av guld och fönster av diamanter. Det man bara hittar när man är riktigt tokig. Ja, du hittar inte polisen dit i alla fall. Nej, ja, den gjorde nog vad den kunde. Men den hade inte räknat med det verkligt sublima vanvettet. Du, jag är hemskt nyfiken på det där slottet. Var låg det någonstans? Jag vet inte. Någonstans i utkanten av stan. Österut som hittade det, tror jag. Ja, det var pampigt, må du tro. Ett palats av järn och betong. Fyra våningar högt. Där fanns jättestora salar. Och hemlighetsfulla förråd. Där smög tystnaden omkring med ljudlösa steg. Men längst upp susade och kved en underlig blåst under takbjälkarna, dag och natt. Och genom de dammiga rutorna kunde man se ut mot en svart natt med miljarder stjärnor. Det är någon i trappan. Och här var det lika fullt som vanligt. Gott nytt år, rockjävlar! Hörde du vad han sa? Ja, vi måste tappa bort räkningen. Vi lever tidlöst i en värld utan tid och rum. Gott nytt år. Gott nytt år. Vad man nu menar med det. Hör du? Det är vinden. Det finns där dag och natt. Den kanske är instängd. Hör du? Det är som den var levande. Jag ska rita den. Den har en lång, lång näsa.
Så snor den runt så här och biter sig själv i stjärten. Rita oss också. Mm. Här är månen. Ser du det? Det ser avundsjuk ut. Är den också? På oss? Här kommer nattvakten. Han har en råtta i band. Vad är det där för någonting då? Det är en ljusskylt. Och på den står det: kom och se den stora passionen. Endast 25 öre. Och pilen pekar på det här magasinet. Men nattvakten håller tillbaka folkmassan och ropar: de är trötta för idag. Ni får komma tillbaka en annan gång. Men var är vi då? Här. De där spinkiga strecken. Mm. Och vi har ju inga ansikten. Har vi det då? För att titta på dig. Du är nog trött. Nej. Jo. Du är trött. Ska det bli av oss? Ska ge oss av någonstans? Vart då? Vem ska skaffa pengar till det? Vänta, ska du få se. Jag ska nog hitta på en plan, ja. Du med dina planer. Man vill ju leva. Det är det vi gör. Tror du inte att vi lever mer än de flesta andra? Du är ledsen. Nej, är du? Nej. Egentligen är jag väldigt glad. Man kan ju alltid hitta på en plan. Martin? Jag har en massa pengar av dig. Allt du har på dig för ögonblicket. Ja, visst, visst, lilla vän. Vad ska du med så mycket pengar till? Angår dig faktiskt inte. Mm. Om du inte får de där pengarna då, vad händer då? Det vet du. Den här gången är det i alla fall inte för min egen skull. Det är nog mannen, ha? Ja, vi ska resa bort tillsammans. Han som är efterlyst. Ha? Så jag har ett utpräglat sinne för att fissa honom igen. Ja, det är en trevlig pojk. Det är häftigt. Alltså, är han trevlig? Ja, men det var ju roligt. Hur mycket pengar ska du ha då? Allt du har för ögonblicket. Ja, tack. Du ljuger som vanligt. Det kan ju titta efter själv. Vad är det här då? Flera hundra. Vad hittar du då? Victor skämtar visst lite med dig. Det borde han inte göra. Ryck lilla. Sätt dig ner hos oss. Jag har bråttom. Ja, men vi måste tala ut om det här nu en enda gång. Viktor, släpp julgranen. Ryck lilla, du har förföljelsemani. Den där episoden som du ideligen trakasserar Viktor med, den har inte den minsta betydelse för ditt nuvarande liv. Käraste lilla Ryck, jag unnar dig allt gott här i världen. Jag har ju alltid hållit av det som hade varit din egen far. Om din mamma och jag hade kunnat gifta oss hade ju allting blivit mycket klarare och du hade fått känna en fast hand. Över mina bröst. Ja, det är sant, det kände jag. En kall, stadig hand. Det är inte sant det där, Rut. Lilla barn, jag kan ta på min ed att det är inbillning från din sida. Du var mycket känslig och överspänd just de åren. Ja, ja just det. Det hela är ju så enkelt. Du har haft några erotiska besvikelser nu den här sista tiden och så skyller du alltihopa på den här uppdiktade historien.
alla de här åren har jag försökt komma över den där kvällen. Om ni två hade sagt, ja det är sant Rut, hade det kanske gått. Nu är det omöjligt. Jag har en iskyla här inne. Den har gjort mig besatt. Jag kan inte komma ifrån den. Jag sitter här som en stor hemsk apa utan ögon. Om du vill, lilla Rut, så kan vi ju gå till en psykiatriker med dig. Ja, visst. Jag känner en utmärkt läkare, ja. Nu ser jag ju fullt beredd att resonera med en utomstående. Det bevisar väl om något att jag är oskyldig till det du anklagar mig för. Nej, ingen dårdoktor kan hjälpa mig. Men kära Rut, vad ska vi då ta oss till? Vi kan ingenting göra. Men är du inte kär i den här pojken nu då? Jo. Eller nej. För det blir någonting annat. Det blir någonting hemskt och onormalt. Och det är mitt fel. Och ditt, Viktor. Ingen mening att tala om det här, snälla Rut, när du inte tar det sol. Jag minns så väl den här kvällen. Jag var 12 år då. Och vad jag beundrade bägge två. Jag tyckte mamma var den vackraste kvinnan i världen. Och jag tyckte du, Viktor, var det stiligaste och tappraste jag någonsin sett. Och därför jag blev så glad den där kvällen när du kom och satte dig hos mig. Kommer du ihåg det? Mamma var borta och jag skulle få ha dig alldeles för mig själv. Ja, visst. Vi hade ju många trevliga pratstunder tillsammans. Det kommer jag mycket väl ihåg. Men... Du satt och höll mig i handen. Och jag tyckte det var så ljuvligt. Du sa att vi skulle gå på bio alla tre dagar på. Det var en lördag. Sen berättade du om Paris. Du hade varit där strax innan. Du hade flugit med flygmaskin. Och medan du talade så började du stryka min underarm. Det blev alldeles konstigt i huvudet. Tack, resten har vi hört. Sluta nu, sluta! Plötsligt låg din hand över mina bröst. Den låg alldeles stilla. Ditt lillfinger och ringfinger låg mot min vänstra bröstvårta. Jag kan känna det när som helst. Det blev en hett. Ta först inom mig. Jag var alldeles olidlig. Och sen långsamt, långsamt kom kylan. Jag ville skrika men jag kunde inte. Jag ville gråta men jag kunde inte. Och du talar om flygningen. Din röst var alldeles lugn. Sen reste du dig upp och gick. Och jag gick länge utan att säga någonting. Men värken och kylan tilltog. Det var som om handen hade legat kvar. Och minns du mamma när jag sen inte orkade längre? Minns du hur du slog mig? Sa att jag ljög och att jag inte var riktigt klok omväxlande. Jag är ledsen för det, snälla. Det var rent oförstånd. Sen dess har den funnits där. Jämt, jämt. Den där handen över mina bröst. Sen kom Martin. Jag såg en möjlighet att bli fri. Jag bet och slet. Försökt och försökt. Men det gick inte. Kommer aldrig att gå. Jag får gå där med min blinda apa in i mig. Pengarna behåller jag. Ni kan ju anmäla mig för polisen om ni har lust. Men jag tror inte ni gör det. Jag tror inte det. Jag gör med. Gott nytt år. Ta med bara på dig, lilla Rut. Rut. Hur nu är ni med det här, men... Du talar väl inte med någon om det? Nej. Stackars jävel. Du har nog ditt. Viktor! Du släckte ju inte granen.
Vad är det du gör? Ingenting. Jag tyckte du räknade pengar. Men sen då? Har du fått tag i dem i en hast? Jag har fnaskat ihop dem förstås. Vad trodde du? Har du klippt dem? Jag har övat utpressning. Lämna mig fri nu, är du snäll. Jag ska berätta det sen, men nu vill jag sova. £700. Det är en förbannad massa pengar. Jag har fått dem av mamma. Du ljuger. Jag har fått dem av Viktor. Varför? Det kan jag inte säga. Var glad att vi har dem. Varför vill du inte säga det? Därför att det är oviktigt. Vad jag har gjort, det har jag i alla fall gjort för din skull. För min skull? Du tror väl inte jag behöver hålla mig undan polisen? Jag tror jag går ifrån det här. Martin. Nej. Jag tror jag går min väg. Martin, du får inte gå. Du får inte. Varför skulle du få fortsätta plåga mig? Det kan jag inte förstå. Varför skulle du få växa in i mig ännu mer? Du är en bit som bara verkar. Jag kör av dig. Kasta bort dig. Vi har varit helt främmande för varandra hela tiden. Vi känner varandra inte ens. Vad gör du? Martin! Gå inte ifrån mig. Gå inte nu. Jag har ju bara dig. Jag älskar dig ju. Jag älskar dig ju. Jag kan inte vara utan dig. Då dör jag. Jag tar livet av mig. Martin! Ja, nej. Det gör du nog inte. Man kan börja om från början. Man kan alltid börja om från början. Du ska få ångra det här. Ser du? Nu känner jag igen det. Du ska få ångra varenda bit. Du ångrar det här. Nu ska du. Ja, men hur gick det sen då? Sen, ja. Han blev fri på mitt vittnesmål. Jag lyckades få tag på en hygglig läkare. Karn var ju inte normal, det begrep ju till och med militärmyndigheterna. Ja, men sen då? Ja, sen. Ja, det är klart att jag vill veta hur det gick. Martin och jag, vi tappade kontakten. Han försvann från högskolan och alltihop. Jag har inte sett skymten av honom sedan dess, då på nyåret. Nu är det vår. Skymningsljuvlig vår. Det mötades vid kullen, det mötades vid ån. Det kyssades så blygt att det skämmades för mån. Vad säger du om det, va? Ja, om jag får damma på din bokhylla kanske. Ja, människa, du driver mig ur huset. Idag så dammas det inte. Har du inte läst tidningarna, va? Jo, hon har det. Ragnar Rekberg utan tvivel en talangfull berättare. Jag kanske en diktare. Just det, ja. Jag är en diktare. Kanske. Och jag har 3 oväxlade 10 i plånboken. Idag ska det festas. Skälligt. Ja, men då måste jag hem och byta först. Visst, Faro, ska du byta. Du ska klä dig i siderna, sammet och pärlor. Under tiden killar jag in någonstans och får mig en hutt i förskott. Var då? Jag driver ditt majvinden blåser, men jag ringer dig. Säkert. På min diktare här. Det mötades vid kullen, det mötades vid ån. Det kyssades så blygt att det skämmades för mån. Ja, det var hit majvinden blåste. Det var här jag fick min lilla hutt i förskott. Medan Marie klädde sig i siden och sammet och pärlor. Det var här jag fick veta att Martin gått tillbaka till Rut. Och det är här, på rum 212, som ni kommer att finna den sista biten i pusslet. Den som jag inte fann. Arne! Giss!
Sen skaffa mig en bil då. Ja, herr Grandi. Bruken, en bil till herr Grandi. Vi ger oss iväg då. Bilen är strax här. Här har du cigaretten. Nå. Om du får låna de där pengarna, vad ska vi göra då? Vi försvinner från allting här. Från alla fattiga, fula människor. Men vi är rika. Vi har vårt helvete och vår himmel. Det enda som betyder någonting. Vi reser långt bort. Vi går i fjällen. Vi badar i älvarna. Vi ligger på rygg i skogsmossan. Vi ska inte tänka. Inte se framåt. Bara leva varje dag. Det är bara att kasta loss. Slänga alla hänsyn i en gammal säck. Tänk att jag inte tänkt på det förut. Tänk en sån idiot jag har varit. Ja. Tänk en sån idiot du har varit. Men när det blir höst då, och pengarna är slut. Och det regnar kanske. Det blir väl alltid någon ro. Bara jag har dig. Nu älskar du mig nog. Ja, jag älskar dig. Jag älskar dig så jag frågar inte efter om du älskar mig. Martin, när du kom tillbaka till mig, minns du att du var rädd? Ja, jag var rädd. Jag är rädd fortfarande. Jag bryr mig inte om att tänka på det längre. Varför är du rädd? Därför att du inte är det lik. Inte riktigt. Inte som förr. Det är bara som du tror. Kanske jag som har förändrats. Förut vill jag bara ha din kropp. Nu älskar jag dig. Vad ler du åt? Jag blir väl lycklig när du säger så. Varför ler du? Så rädd du låter. Ja, du är rädd. Sluta nu, Rut! Ja? Fru Grandi? Jo, det är på tjän. Jag vill bara tala om att bilen väntar. Jaha. Jag kommer genast. Vem var det? Gissa. Prata inte strunt! Vem var det? Sotan. Vi ska gå på bio tillsammans. Vi möttes på gatan idag och då sa han att det vore kul att träffas. Och då sa jag ring. Vad gjorde han nu? Du går inte. Jo, visst. Du går inte! Jo, jag går. Och egentligen tänkte jag inte tala om för dig att jag går definitivt. Men jag tycker det är synd om dig. Rut! Vad gör min vän? Kommer du ihåg magasinet? Minns du hur dramatisk jag var? Minns du hur jag bad dig, grät efter dig? Då älskade jag dig. Du bara gick. Var lika duktig som du var den gången, Martin. Gå nog ska du få se. För egentligen är vi två alldeles främmande för varann. Kunde kanske ha blivit något annat. Men det tog du död på den där gången. Jag kom ju tillbaka. Ja, du gjorde det. Du kom som till en hora. Och jag tog emot dig som en sån. Men nu älskar du mig. Jag ser i dina ögon. Och jag är glad för det. Jag tror det inte. Jag tror det inte. Jo, jag blir vad man gör mig till. Och nu går jag. Rut! Du får inte. Bli inte hysterisk, för det hjälper inte. Men känn på hur det känns att bli lämnad ensam. Om du går tar jag livet av mig. Gör det du. Kunde du ha gjort lite tidigare så hade vi sluppit den här löjliga komedin. Ta inte i mig. Rör mig inte! Jag älskar dig. Jag älskar dig.
Var det 212? Det är där borta. Första dörren till höger. Tack. Du ska inte vara orolig, pojken min. När du nu känner dig bättre så blir du snart riktigt bra igen. Och då blir allting bra. Frida är bra och Pil är bra. Han är mycket försigkommen. Ja, det var ju inte det jag skulle tala om. Nej. Jo, alltså, jag hade tänkt föreslå er en resa till Amerika. Dig och Frida och Pil. Ja, på min bekostnad naturligtvis. Och då ska allt bli bra, ska du säga. Du kunde studera. Och så kan det ju vara roligt för att komma ut och röra på er lite. När jag var vid din ålder så hade jag redan varit mycket utomlands. Så var inte ledsen du, pojken min. Frida är bra. Pil är mycket försigkommen. Ja, det sa jag visst nyss. Som sagt, allting kommer nog att ordna sig till det bästa. Bara du nu blir bra. Så blir allting bra. Vi behöver inte vänta tills tåget har gått. Nej, visst. Ja. Ja, hej då Martin. Lycka till. Over there. Glöm väl inte att hälsa Pil. Jag ska hälsa Pil. Du skriver väl? Visst skriver jag, Martin. Lite tåget går. Det går nog strax. Hallå, hallå. Resa med mitt snälltåg. Göteborg klockan 22.05. Vakna, stäng dörrarna. Jo, Frida. Ja? För Pils skull, inte sant? Vi har ju resonerat fram och tillbaka. Men till något resultat kan vi ju inte komma nu. Inte nu. Men sen kanske. Jag kom tillbaka från Amerika. När jag kommer hem igen. Om inte annat så för Pils skull. Ja, Martin. Då ser du. Du och Pil. Ni båda. Det är ju det enda jag har. Sköter väl om er? Ja, Martin. Jag står inte kvar i fönstret och vinkar. Jag gör det inte. Hej! Adjö, Martin. Adjö. Martin. Hälsa Pil. Jag såg det. Ni kastar inte under tåget. Nej. Eller skär av er pulsådern eller någonting annat dramatiskt. Förlåt mig. Det var dumt sagt. Nej, det var naturligt. Jag tror ni älskar honom, gör ni inte? Varför frågar ni? Han kommer tillbaka. Inte till mig. Till er. Det säger ni bara för att jag önskar det. Nej, jag vet det. Det är bara så. Adjö. Det var en underlig situation. Är du kvar? Ja, visst. Tänkte följa dig till bussen. Vad tror du hon gör nu? Hon har väl någon ny som hon försöker slå ihjäl apan med. Apan? Ja, men det är en komplicerad historia. Och lång.
Jag tror det är synd om henne. Lilla Frida, du är dig lik. Det är tur att det finns såna som du.